Preem hävdar att utbyggnaden skulle vara bra för klimatet eftersom att Preemraff skulle ha lägre utsläpp än andra raffinaderier. Men det finns två stora problem med det här påståendet. För det första, alla utsläpp innebär att koldioxidhalten i atmosfären ökar. Varje ton koldioxid som släpps ut eldar alltså på klimatförändringarna. För det andra, det kommer inte automatiskt byggas ett annat sämre raffinaderi någon annanstans om Preem får nej. Hela världen står bakom Parisavtalet och vi måste faktiskt utgå från att det ska genomföras. Det enda som är bra för klimatet är sånt som har noll i utsläpp eller tar bort koldioxid ur atmosfären. Preem ansöker om att få öka utsläppen med 1 miljon ton koldioxid per år. Det här går inte ihop och därför måste utbyggnaden stoppas.